Nu ska de ut på 2,5 km slingan. Det är den vi har sett väldigt mycket av under mästerskapet. Först ut från stadion här. I den där kurvan är det lite trixigt med 30 personer i bredd, men det verkar gå bra för alla. Och så nästan direkt in i Birksteig för första av 5 gånger. Det här är Sebastian Samuelsson, gjorde guldrycket. Det var roligt, Björn, att prata med folk uppe i pressrummet här en kortis. Du satt med Olena Björndalen en hel del. Men alla tyckte jag, wow, vilket lopp. Och det var inte bara för att vi var svenskar, utan det var ju ett magnifikt skidskyttelopp. Ja, men det är sådär man vill att det ska kunna vara. Det blir inte alltid så, men det var, ja, det var så spännande och så bra och så häftig avslutning. Jag ser om det blir detsamma här på damsidan. Där ser ni de båda italienskorna. Vi sitter ju här och säger lite också, Björn. Vem ska egentligen liksom tituleras VM-drottning? Ja, på här sidan är det lätt. Det är Bö liksom. Men här är det ju, vad är de är 6 stycken om det. Herman Simon, Över, Persson, Reusel, Vitozzi. Det blir det som vinner idag och tar det, eller? Det känns lite så. Du brukar kunna räkna och värdera sådana där saker. Ja, men det krävs ju ett individuellt guld, så är det ju. Och det är ju Herman Simon och Öberg som har hittills. Men Vitozzi har 4 medaljer. Skulle hon vinna idag? Det är nog hon. Reuseland, ja. Guld i mixstafett och singelmixt. 3 guld i svårslaget. Ja. Om hon skulle vinna här idag. Ja, vi väntar med den kröningen. Vi ser det här loppet först. Herman Wickeres man för med Hanna Öberg i rygg och Lin Persson just efter Hanna Öberg. Simon först i det andra spåret. Damerna kör ju 2,5 så att man vika höger här ute i långutförsbacken och får en snabba utförn. Jag tror det går ganska fort för jag tycker att det hade spruckit upp lite där bak. Där ser ni en liten lucka mellan tjeckiskan Vobornikov och Anna Magnusson exempelvis. Ja, Mona Drosen håller på med händerna nere på pjäxan. Något som hade gått upp där. Har glömt spänna dem. Nej, där är Anna Magnusson. Mona kommer senare. Här har vi Mona. Två stycken var det som strök sig, som var inkvalade. Den ena är ju Elvira Öberg. Även Mona Brorsson hade ju kvalificerat sig sportsligt, men Sverige har bara 4 platser idag. Så det krävdes att Elvira Öberg strök sig för att Mona Brorsson skulle få den där starten. Den här Vier ramlade där. Har du på att gå på en innerskida? Ja. Det var man ju sällan i skidskytte. Det känns mer som ett eko från 90-talet och sticks fram. Den andra som tröck sig, det var Julia Gima, ukrainskan, vilket gav en plats till Hanna Auchenthaler, gårdagens succé-tjej. 21-åringen som knappt har kört i världscupen och nu har vunnit ett VM-guld i stafett. Italien. Hur gammal är hon? Hon är inte gammal. Ja, jag sa ju det precis. Jaha. Ja. Då började jag säga. Om jag kommer ihåg vad jag sa. Nej. 21 är hon. Ja, du ser. Ja. Fyller 22 i mars här. Mattias Nilsson fyller år idag då. Du tar det så. Ja, det var en bra dag att fylla år på. Jag tror han kommer komma ihåg sin 41-årsdag ganska väl. Herman Simon Öberg, de 3 största favoriterna skulle jag säga. Jag såg också Tandrevold som varit i väldigt fin form åkmässigt. Det här mästerskapet har sett sig ganska långt fram, nummer 10 där. Men Tandrevold är ju supersäker i liggande skytte, men de har verkligen kommit in i en sån här period när det är så krångligt med det stående skyttet. Ja, hon får inte till det. Så det spåret är ganska smalt, så det är lite svårt att gå 2 i bredd, så det blir lätt att haka i varann. Så blir det bredare där de kommer nu. Nej, men Tandrevold har ju tåfrossa. Det funkar inte. Och det är något som
nästan de flesta skidskyttar får någon gång i karriären. Men det måste vara väldigt jobbigt när man är mitt i den där perioden. Att, liksom, hur ska jag komma ur det? Ja, det är ju som förmågan att bryta trender. Och helst får man ju sådär på sommar. Men en del kan det sitta i flera år, ibland hela karriären. Bästa exemplet här på damsidan är Vitoxy slingskytte. Det är väldigt mycket mentalt, men att hon har lyckats vända på det. Ser vi både Vitoxy och Virer. Går ganska offensivt i varsitt spår. Innan det är det här huvudspåret så är det Denise Herrman som anför upp för den här lilla knixen som är innan de svänger in på stadion. Jag ser att det är ganska rejält knix, Ola. Ja. Han har haft sin plats hela veckan också, eller hela två veckorna snart. Ingmar Arvidsson, den tidigare generalsekreteraren i Skidskytteförbundet. Det är det här som möter åkarna. 23 500 skidskyttefans. Som hejar på Sven Fischer. Det gjorde de 2004 också. VM avgjordes här. Det största ljud jag har fått någon gång, det var när jag åkte till en inslutning 30 meter före Sven Fischer. Då ska de lägga sig på mattorna. Du kan få ett extra öga här på Magnusson och Brorsson, Björn. De kommer nog inte synas i telegrafiken. Spricker lite grann då. Simon drar på sista biten. Julia Simon vet ju att hon är så snabb i skyttet. Kan hon då pressa de andra och gå på lite hårdare in till skyttet? Och sen göra en snabb serie. Ja, men då kan det ju bli luckor här direkt. Simon och Anna Öberg är snabbast. Ni ser man vill få passera dem, för hon ska ju fram till nummer ett. Blir det? Hanna lägger sig. Se vem som är först i skott här. Det borde ju vara någon som ligger med högt startnummer. Nu börjar det peppra snart. Bara att hänga med. Han övergår bomma första. Det är bra skytte i övrigt. Här kommer en mot på Simon. Mona Brorsson har tyvärr en bom. Din Persson skjuter fullt, han Öberg får klara sig med en strapprunda. Tre bombarna Magnusson. Ajajaj, Anna Magnusson är borta redan nu. Men det är många favoriterna som skjuter fullt här. Öjseland och Vitoxy. Och inte Herrman. Vad tid de tog på sig det här Herrman, ja. Men vi har sagt det flera gånger. En lång gång man kan bomma på en massstart så är det i första ligan. Och där har de ju fint sällskap också. Simon och Hanna Öberg kommer inte vara jättelångt efter. De är så snabba i skyttet också. Mona Brorsson sköt på 23 sekunder, det var snabbt. Ja, men det är snabbast av alla. Men Linn Persson leder, ja. Det ska vi ju säga också. Mycket fokus på de som har bommat här. Linn Persson leder. Ja, så överna. Persson Virer och Chevalier Boucher. Chevalier Boucher har vi knappt nämnt, men det är lite dumt att inte göra det. Hon har varit trea i båda de världscup-massstarterna som körs den här säsongen. Och sköt ju för segern på hemmaplan i Le Grand Bornand tillsammans med lilla syster då. Men det var en tredje plats för Anna Is. Alla svenskorna sköt väldigt offensivt. Ja, tyvärr då tre bom på Anna Magnusson, så hon är ju blåsist ut. Ja, hon är det. Hon 20 nollskyttar, Ola. Ja, det var mycket det. Det var mycket det. Eller vad säger du, Jean-Marc Chalot? 20 nollskyttar. Tyvärr bara en svensk av dem. Ja, nu hade jag dålig koll på de andra tjejerna, måste jag säga. Jag hade bara Hanna och Lin som jag såg då. Men jag hörde att ni sa att Anna hade tre bom, så det var ju tråkigt. Men vad säger de förutsättningarna just nu? Det verkar ju ändå vara väldigt bra då när det skjuts så bra. Absolut bra förutsättningar. Det är ju nollvind i stort sett nu då. Så att, ja, ingenting att skylla på här i alla fall. Är det Lin-serie vi ser där? Det är Lin-serie, precis. Väldigt bra serie. Så det är 5 centrumskott. Ja, där har du gett många poäng om man räknat sådana. Tack så mycket, Jean-Marc. Hyfsat. 48. Ja, det finns ju. Man kan ju räkna. Vad är den inre pricken? Det är väl... Ja, det krävs nog 9 för att de, alla de där är minst 9. Men frågan om det var 1 eller 2 10. Nu tror de är 3. De behöver bara toucha. Just det. Så är det där. Ja, det är Chevalier Boucher som går ifrån här. Hon har tryckt på upp för Wegsteig.
Jag har också att några inte riktigt vågar stå i fartställning hela vägen. Bromsar upp lite. Istället Davidova, henne ska vi inte heller glömma bort här. Simon då, som var först av dem som hade en bom, var 6 sekunder efter Vobornikova. Det var liksom luckan mellan nollskyttarna och de med bom. Ja, nu är det flera som har gått i kapp. Det är en fördel att ligga i grupp när man åker ut för. Den här Häck är framme där. Tandrevold är långt framme. Ser gruppen med Simon och Öberg ansluter här också. Ja, det kommer nästan vara i andra liggande skytte som det var till första allt. Var Mona med eller nej? Mona Brorsson, jag har inte kunnat vara med. Nej, men de är 22 stycken. Det är alla nollskyttarna plus då Simon och Hanna Öberg. Sen är det ett hopp på 15 sekunder ner till Mona Brorsson som är 23. Ja. Och Herman var en av dem som bommade. Och Herman är 40 sekunder efter nu. Jag tror inte Herman har dagen. Hon tappar. Ja, hon har ju tappat mycket. Ja, sju. Men i Herman Wick av favoriterna kan vi nog faktiskt skriva bort redan nu. Det verkar inte vara hennes dag. Hon hade gått mycket bättre annars. Johannes Lukas finns där ute. Så man har lugnat ner sig efter det här loppet och kan konstatera att en svenska är den riktiga toppen. Ja, Johannes gick precis här för att Anna Magnusson ska passera strax. Men det han gör här under det här första varvet är direktiv inför andra liggande skyttet. Han visar tavlorna för åkarna för de sköt efter det första liggande. Ja, den är ju viktig att Anna Magnusson får se. För har man 3 bom i första ligg, då kan det ju mycket vara att man har ett tydligt läge. Ja. Här är den smala passagen. Ni ser att Hanna Öberg är där långt bak i den här huvudklungan nu. Hotande plats. Det är Persson uppe som 3. Det finns ju några här som brukar ta någon medalj i per mästerskap som inte har gjort det än här. Jag tänker på Davidova exempelvis. Hauser tog ju en medalj i singelmixten. De två är ju ofta bra i mästerskap. Här kommer Herman. Ja, fortsätt tappa lite, inte mycket nu. Arne Clay, den unga norskan som åkte med dem. Herman Wilkors Schneider var det. Här ser vi Davidova allra närmast kameran. Tjeckiskan tillsammans med Lena Häggegross. Liten lucka för Lin fram. Men där ska hon nog glida i kapp. Och där kommer han över. I rygg på Simon. Statistiken att Hanna Öberg åtta problem om hon bommat i första serien, men hon ändrade på det på distansen här tidigare. Så blev det 3 raka nollor. Blir det 3 raka nollor för Hanna Öberg nu från det här läget, då tar hon medalj. Anaïs Chevalier-Boucher, först i spåret, före Ingrid Landmark-Tandervold. Min Persson på 3:e plats, han är över på 11:e nu. Avancerat många positioner här, Anna. Bara lätt ett vind. Andra skyttet och det är fullt ända ner till matta nummer 22. Vad var det som har lagt sig till? Nu är de igång. Persson är snabb. Öberg ser vi inte i grafiken. Öberg har 3 träff. Lin Persson har 4 träff. Han har Öberg på 4 träff. Och Lin Persson skjuter fullt. Och han har Öberg på sista.
Öberg bommar sista, men Lindhärsson skjuter 41. Är du till ledning då, Lindhärsson? Ja, det är ju många som bommar här. Det är röda prickar på de flesta ställen. Lindhärsson är ut som ledare. 2,1 sekunder före Lena i Chevalier-Boucher. Och Lisa Hauser är trea. Och sen är det faktiskt en ganska stor lucka. Den med fyra, det är Tomingas, estniska. Följt på Mona Lorsson. Mycket bra. Och Tomingas, hon gladde alla estländare genom att bli sexa på distansen. Det är den bästa placeringen någon estnisk skidskytt haft sedan landet blev självständigt på ett mästerskap. Där han har över ut 30 från ledning, från 13:e plats. Men det var många som hade noll i första som inte klarade det i andra. Nu är de bara 7 nollskyttar kvar. And then they were 7. Av de som är nollskyttare så både Komola och Vobornikova känns som att det går lite för långsamt i spåret idag. Yttertiden Lin Persson, 21,6 sekunder i liggande. Ja, hon har verkligen hittat det. Han har överskött på 27 och Mona Brorsson på 29. Men Lin Persson klart snabbast. Jean-Marc Chablot, vi imponeras här av både träffsäkerhet och tempo på Lin Persson. Vad säger du? Ja, jag håller med fullständigt. Hon har ju... Ja, hon är bra slag. Alltså, hon vågar skjuta, men det har hon gjort hela säsongen egentligen. Hon har ett mycket bättre skjuttempo än hon hade förut. Och har haft liksom topp 3 skjuttider på flera tävlingar. Det var väldigt många fler som bommade här i andra skjutet jämfört med första. Var det några förändrade förhållanden eller är det bara att de började vara trötta? Nej, det är svårt att säga. Alltså man känner en liten pust, men det borde inte göra så mycket. Nu hade Lind lite vänsterläge på den här serien, men jag vet inte vad de andra sköt. Han hade en bom, jag vet inte var den ligger. Ja, Mona sköt fullt, Anna Magnusson sköt också fullt avancerat i fältet här. Tack så mycket, Jean-Marc. Det är återigen Anna Chevalier-Boucher som är före. Lin Persson upp för Birkstag. Det var ju så på förra varvet också. Perfekt, vi går före där för din. Jag har ju varit inne på det med Lin Persson att varje gång hon har slagit till och gjort för henne helt fantastiska saker så har ju någon annan svenska fått ännu större rubriker. Varit ännu bättre. Kanske idag. Det vänder. Ja, men så kan det mycket väl vara. Det är lite svårare var för Samuelsson också egentligen att han var den som han tog mest på, men det har varit Ponsroman som har tagit medaljerna på både OS och även var världsmästare sedan tidigare. Från och med idag kan även Sebastian Samuelsson sätta världsmästare på CV:t. Och jättebra. Hon har bra skidor här också, man ser att hon glider i kapp där. Ja, men det går fort, men hon får ju perfekt rygg här. Hauser kämpar och krigar för att få tät kontakt där. Och sen är det Tony Tominga som kommer på fjärde plats. Ja, han gör det. Och här kommer Simon tillsammans med Sean Monod. Ja, han är överviker ut där också. Ser fortsatt stark ut. Simon sköter lite snabbare. Frankrike som ju var besvikna igår efter att inte ha stått på pallen. De har ju ett par pappret. Det är ett så bra lag som Sverige. Hannes Lukas coachar han över där. Mona Brorsson också bra med. Men där måste Denise Herrmann, 1.15 efter nu. Nej, det är inte Herrmanns dag. Men annars att det här då, det är, de här 20 första har ju fortfarande chansen. Det är bara en halv minut. Ja. Mona Brorsson är bara 32,4 efter. Nästan alla tar in på ledningen här också. Det finns också en faktor att ha tävlat lite olika mycket i det här mästerskapet. Vi ska ner nu till Johan Kücükaslan som finns med Johannes Lukas där i spåret. Johannes, strax för första stående, vad säger de förutsättningarna?
Ja, men väldigt bra. Linn är väldigt avslappnad nu tycker jag. Tar ryggen här väldigt smart från Chevalier. Hanna har en riktigt stark dag ute i spåret nu. Tror nästan att hon kan ta in några sekunder till och sen är det mindre än en straffrunda. Ja, men till Hanna vill jag att hon har snabbast stor tid här. Hon har tagit in 6 sekunder till ledning så att hon fortsätter med bra tryck. Tack. Han har rätt i det. Det var Simon och Hanna Öberg som åter klart snabbast på det andra varvet. Och det är väl lätt av Lin Persson att gå i rygg här. Låta Chevalier köra så länge hon gör det helt bra tempo, vilket hon gör. Simon passerar Tom Ingas. Mycket Frankrike högt upp i listan nu. 3 franska flaggor bland de 6 högst placerade. Ja, det var perfekt val för Lin. Det har gått fort, men inte så här vrålfort, som kan gå i rygg hela tiden. Hon har ju haft som självförtroende i sina ståserier här nu, Lin Persson. Hon har gjort flera riktiga rock'n'roll-serier. Den igår på stafetten var väl den svettigaste hittills. 17 sekunder. Ja, det var helt otroligt i det läget. Det är som att hon har slappnat av och då går det fort, automatiskt. För visst, hon har skjutit bra hela året, men så där fort ligger nu. Hon hade 21 och 23. Det är ändå klart snabbare än normalt. Tittar vi på procenten så är Lin Persson 91% i stående tryckte. Anna Chevalier Boucher 87% och Lisa Hauser 82%. Lin Persson har lite vassare procent än de 2 andra av dem som är i topp här. Sen kommer ju nästa trio och sen kommer ju ett helt långt tåg. Här kommer det sorteras mycket. Det kommer att bommas en hel del i stående tryckte. Det är 2 svenska tjejer med, ja faktiskt till och med 3, Mona Brorsson är bara minuten efter. Trots att hon är på 20:e plats. Anna Magnusson 26:a just nu. Det är dags för det första stående skyttet. Här ser vi Sveriges pris i år. Bistedt. Anna Chevalier Boucher, Lin Persson, Lisa Hauser. Hauser bommar. Klarstart här på Lin som har 3 träff. Där Lin bommar fjärde. Chevalier Boucher ska omskjuta fullt igen. Lin Persson går in i straffrundan. 1 till antalet. Chevalier Boucher går ut i ledning. Har ju Simon då. Kommer vi att bli ett franskt. Det ser så ut. Jajamän, Frankrike. Och han över igång nu. Har 3 träff. Han är ju snabb. Han har 4 träff. Han har sätter alla 5. Mycket bra. Anna kommer ju vara ute och ni kan nästan gå ut som 3 här. Ja, ungefär som Lin borde det vara. Jag tror hon är före. Mona bommar tyvärr 2. Så är det Mona Bro som bommar 2. Och han hörde ut som 3. Och Lin. Tandre var ut som 4. Tandre var sköt upp i stående. Oj då. Och Lin Persson ut som 5. Svensk går på 3:e och 5:e plats, men det är franskt både som 1 och 2. Och Hauser med sin bom där går ut som 6. Mm. Ja, det blev mer bom nu. Men det är ändå ganska många som höll ihop det. Vi har 3 nollskyttar hittills. Det är Chevalier Boucher som leder. Det är tjeckiskan Bobornikova. Och det är Komola och Jean-Marc Chablot. Det är sista gången vi hör från dig nu under detta VM nere från vallen. Det är spännande även den här gången. Ja absolut, det är spännande. Hanna är med i matchen nu då. Absolut. Och Lin bommar den här gången, kom skottet alldeles för fort kan säga. Jag hann knappt se, men det var mellan prickarna så att den är ungefär där ute då. Kan det ha varit ett misstag till och med? Ja, det skulle jag kunna tänka mig, ja. Vi får se vad hon säger. Och inför sista här nu då, vi såg hur killarna klarade av den uppgiften alldeles strålande. Vad var det för känsla? Nej, vi har lite alltid på Hanna. Hon brukar vara bra i de här lägen och gillar det där. Så att, det ska bli spännande att följa henne där. Det ska det onekligen bli. Tack för detta VM, Jean-Marc, där nere på vallen. Nära var krock där ute rundan. Ja, det var ju det. Det var Hauser och Clementi. Ja, Clementi fel. Hon är ju efter tävlingen och klev rakt över skidorna på Hauser. Här ser vi den igen.
kom in där. Och det är att hon tittar för mycket på Lin Persson. Ja, hon missade det där. Ja, men det gick bra. Hanna Öberg här på tredje plats nu med Tandreval i ryggen. Det är en lucka från dem ner till Lin Persson. Den har vuxit. Men hur var den upp? Var det snarlikt? Ungefär 8 kanske. Halvsvaj i kurva där på Chevalier-Boucher. Och rent mentalt, Chevalier-Boucher var i det här läget i Le Grand Bornand. Då klarade hon inte av det på sista stå. Däremot så Julia Simon, det vet vi ju. Hon har gjort det här så många gånger som Helena var inne på. 7 av hennes 8 segrar har kommit i massstart-jaktstart. Där, just det här. Kvinna mot kvinna på sista stå är helt avgörande. Man såg Simon kom med mycket högre fart. Och det tror jag inte är för att hon har bättre skidor än hennes landslagskollega, utan att hon tar utförsbacken bättre. Där nere Tandreval före Hanna Öberg nu. Det är bra. Det är 4,7 som skiljer de båda fransyskorna i spets. Hanna Öberg var 20 efter. Nej, hon var 18 efter. 17 nu. Det är Tandreval som har tagit in en del. Och sen då en ganska stor grupp med Hauser och med tyskan Kevinger. Och med Lin Persson. Mm. De är inte borta från medaljer de här. Hela den gruppen och även de tre som kommer bakom har fortfarande en chans att ta medalj. Det får inte bli så mycket mer nu inte. Då får de stanna i det här avståndet. Men det beror ju på vad de gör där framför. Va? Säger du? Ja, ni brukar göra det. Ja. Ja, det är ett härlopp där de tre som kom in som 1, 2, 3 bara bommade ett skott totalt. Då bjuds inte de andra in. Simon är på väg i fatt här. Chevalier-Boucher upp för backen. Nu är Julia Simon i kapp. Nu är det dubbelt franskt. De inledde detta VM med att tillsammans köra sträckorna för Frankrike i mixstafetten. Och blev det ett brons. Nu ligger de 1 och 2 i den här avslutande massstarten. Ja, det är Julia Simon som har varit snabbast på de första 3 varven. Han överlevde 5:e och åkte där på varv 3. Nej, bara 4 sekunder efter, så att han har åkt jättebra hittills också. Lin tappar lite mer, så det är väl frågan om det... Vi ser också i den här gruppen att Lin faller bak lite, placeringen nu. Hanna Öberg har tagit in. Hon har tagit in. Hanna Öberg och Ingrid Tandreval är inom en straffrundas avstånd till dem där framme. Då ska vi också ha med oss att Julia Simon kommer nog skjuta på under 20 sekunder här. Så Hanna Öberg måste vara offensiv och ensätta alla 5 om hon ska ha chanser på guldet. På den där... Ja, jag tror 5 träff räcker väldigt långt här. Och Simon är rygg på Chevalier-Boucher. Chevalier-Boucher har ju fått anföra hela tävlingen. Ja. Och det är lätt ut från varje skytte. Precis, och mest roligt har vi inte låst så jättemycket kräm kvar på en slutrunda. Och Simon och sin sida bommade ju en i båda liggserierna, så hon, precis som han Öberg. Ja. Det var ju så Johannes Dinesbö hade haft sitt lopp också. En bom i båda liggserierna. Tandreval var också en mästerskapsåkare. Har bland annat ett silver från senaste VM just i massstart som avslutade då. Han var sin enda seger i karriären från massstart också. Det var Östersund för några år sedan. Och nu går Simon upp. Hon vågar trycka på här också. Hon kommer ställa sig på matta nummer 1. Och hade jag varit Anna Chevalier-Boucher hade jag tyckt att det här var en lite jobbig situation. Hon vet att landsmaninnan skjuter så galet fort ibland. Men det är också det här som den här situationen som alla tränar för. Det är här man vill vara. Skjuta av medaljerna. Det var dubbelt svenskt i här tävlingen. Då var det en norrman som kom in först. Nu i
vid omtävlingen när det ska avgöras sista stå så är det dubbelt franskt in. Julia Simon, Anaïs Chevalier-Boucher. Över 16 efter en på alla. Tillsammans med norskan Ingrid Landmark-Landervold. Skjuten av dem här fullt så är det troligt att guldet är där. Chevalier-Boucher bommar direkt. Och Simon bommar direkt. Nu är öppet. Nu öppnar det sig för Landervold och Öberg. Det blir en straffrunda på båda fransyskorna. Det här ser Hanna Öberg. Det här ser Ingrid Tandrevold. Skjuter du 5-1 nu, Anna, ser du med i guldkampen. Första sitter, andra sitter, tredje sitter. Hanna Öberg sätter fjärde. Hanna Öberg sätter alla fem. Vilken nästa serie av Hanna Öberg. Nu går hon ut i ledningen för de är inne i straffrundan nu. Hanna Öberg kör för ett VM-guld. Tandrevold sköt också fullt, ja. Oj, oj, oj. Och Tandrevold är bra på skidorna. Att hon håller ihop det i stående. Två serier. Lin Persson här också. Ja, en runda på Lin. Det är Hanna Öberg som går ut. 5 sekunder före Ingrid Landmark Tandervold. Ta det här. Vad menar du? Ja, Hanna Öberg. Julia Simon 3a. Chevalier-Boucher 4. Gör hon som Sebastian Samuelsson gjorde. Trycker hon på direkt nu. In i bildsteig. Ja, Tandervold går hårt där med benskrejten bakom. Anna har 5 sekunder. Tar hon det här guldet så kan vi utse VM-drottning sen. Då är den kronan Hanna Öbergs. Men Ingrid Landmark-Tandrevold har på här, Anna. Satt upp en riktigt hög fart. Och det har Simon också. Simon går ifrån Chevalier-Boucher. Simon är nästan i kapp Tandrevold redan. Och är urstark här. Oj, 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 vad Julia Simon går. Det skilde Hanna Öberg och Julia Simon 8,6 sekunder. Tandervold här på där. Nej, det kan hon inte. Nej. Men Simon är mycket nära att skapa i kapp Hanna Öberg. För den här supertunga backen. Sista gången på VM. Hanna Öberg i ledningen. Men Julia Simon kommer hårt där bakom. Och Tandervold får ju köra. Ja, hon kan fortfarande köra för både silver och guld. Men det känns som att hon måste inrikta sig på en brons. Kamp här. Du tar inte mer. Nej, titta. Simon tröttnar. Simon ser ut att krokna på toppen av Birkstein. Ja, det är långt kvar. Det är 30 sekunder kvar på backen. Hanna Öberg ligger på tvåans växel. Upp för backen. Och nu kommer inte Simon närmare längre. Hade hon tittat på Sebastian Samuelsson, Simon? Och tänkt att det bara skuttar upp för den här. Anaïs Chevalier-Boucher fortfarande med i medaljkampen som fyra. Det är de här fyra som kommer att ta hem de tre medaljerna. Ska vi se. Träffa kurvan bra här nu. Klara. Simon är ju så bra ut för. Hon är det, men han är över en så dålig hon heller. Man håller in armarna bra. Över krönet där. Tar du fram ett solur nu? Nej, jag tar fram en vanlig klocka här nu. Jag leker plex. Det är 4,5 sekunder som skiljer Hanna Öberg och Simon. Och nu manar som på Hanna Öberg. Men både Tandrevold och Simon har krafter. Svara här. Tandrevold är uppe Simon igen. Inte alls lika hårt i backen. Jag tycker det biter bra för Hanna ändå. Och nu ska de åka längre bort än vad killarna gjorde. Det gäller att få med sig farten också, men det är långt. När man vänder den ner är det långt kvar också. Det är mycket kvar att köra. Nästa officiella mellantid. Men visst gick han? Ja, det här är en rysare. Och de här två har inte gett upp chansen på guldet. Nu puttar Tandrevold på Julia Simon. Det får man göra, det är inget konstigt alls med det där. Det är rena fördelar med att åka i grupp. Men Hanna Öberg i ledningen. Det var 4,4 vid förra mellantiden. Det är Persson 10 just nu förresten. Mona Brorsson 20. Den här slackuppförsbacken hela vägen tillbaks nu. Den är ganska lång den här också. Ja, det är typ 2 minuter kvar härifrån.
Och Simon går på nu där bak också. Tandrevold hänger ju med henne. Hanna Öberg, har du kraften nog att hålla undan för de två förföljarna? Hon håller den. Här får vi en ny mellantid. Det var 4,5 sekunder vid förra mellantiden. Det kan vara så att Tandrevold går ut nu. Tandrevold sätter in attacken för att passera Julia Simon. Men det är mer än 4,5 sekunder nu. Men nu kommer Tandrevold. 6,5 sekunder. Ja, det krokar Simon. Ser du det? Julia Simon ser ut att få nöja sig med bronset, men Tandrevold är på jakt efter Hanna Öberg nu. Tandrevold har disponerat det här varvet mycket bra. Hur går det för Hanna Öberg där framme? Här står franska och svenska och norska ledare. Och Tandrevold benskejtar. Vi vet att Hanna Öberg har en vass finish, men det är ett väldigt, väldigt långt upplopp. Den som är piggast när de kommer upp på grönet. Ja, den är sista backen kvar, eller knixen som du kallar den. Kom igen nu! Hanna Öberg upp för den där knixen för sista gången. Men Tandrevold är nära! Tandrevold är nära! Det är Sverige eller Norge som kommer att ta hem det här. Ingmar Arvidsson manar på Hanna Öberg upp för knixen sista gången. Här står vallarna också och skriker på Hanna Öberg. Får vi krönet för sista gången? Kom igen nu! Ytterligare något ståttag. Där går hon ner. Har Tandrevold suget? Hon har väl inte det, eller? Simon är vrålstum. Julia Simon är helt slut. Tandrevold Öberg har gått så hårt på det här slutvarvet. Nej, det är hårt. Simon kommer ta bronset. Men just nu så har Hanna Öberg guldläge. Hanna Öberg kan gå mot sin 14:e VM-medalj. Och möjligen sin 4:e guldmedalj individuellt i stora mästerskap. Hon gör det. Hon gör det. Hon tar sig in på de sista meterna. Och Hanna Öberg avslutar det här VM-et på ett sagolikt sätt. Ett sagolikt VM för Sverige. Och ännu en guldmedalj till Hanna Öberg. Hon är VM-drottning. Nu får du säga något, Björn. Min röst är slut. Ja, vilken slut. Det var vilken kamp. Hon blir helt matt. Oj. Hon håller undan. Och som hon gör den där sista ståserien. Och som hon är jagad på hela slutvarvet. Slutrundan liksom. Det där är ju så... vilken ångest att vara jagad sådär. Och man såg att Simon fick ju inte till. Hon satsade för hårt i backen, egentligen. Hon ville göra som Samuelsson. Ja, orkar inte. Och Tandrevold fick ju inte heller då perfekt, men lyckas komma tillbaks i det. Så att, Och vi kan konstatera att 19 februari 2023, det är den största dagen i svensk skidskyttes historia. Hur mår förbundskaptenen då? Jag gissar att han mår ett bra, Johan. Lin Persson in här också som 8 i loppet. Bra, men utmattad skulle jag säga. Eller Johannes Lukas, vad känner du? Ja, jag fick helt slut. Ja, jag har inga ord längre. Det är helt sjukt vad vi gör. Då blir guld i bak. En av medaljer. Stort. Hade du trott det här innan dagen? Ja, att vi har chanser, absolut. Men att vi vinner 3 av 6 medaljer och 2 guld... Nej, det är inte trött. Vad säger du om det Hanna gör här på sista varvet? Jagad av flera åkare, lyckas hålla den så som hon gör det. Ja, men så stark, och att hon går ut och vågar verkligen gå hårt och inte blicka bakom en enda sekund och verkligen sätta press på dem hela vägen och klara av det på slutet när de trycker hela tiden. World champion. Ett historiskt VM för Sverige. Du får kurera rösten nu. Ja, jag känner att vi alla tror jag måste ladda med energi och land i det hela. Det är historiskt bra. Tack. Ja. Ska man säga? Jag kan säga att här kommer Mona Brorsson. Åker in på 21:a plats. Det är Persson gör ju bra tävling också. Hon är 8 i den här avslutande VM-tävlingen. Ja, så det här var en att säga när vi... Prata om inför loppet kunde bli VMs drottning. 4 medaljer för Lisa Vitozzi, men hon hade inte kraft i det här slutdagen. Det blir en 22:a plats. Och Herman Wick kommer gå in på en 23:e plats. Här är hemmaåkaren Fott också, som är från Åbro. Fick med sig ett silver igår på stafetten och en stor stund för henne såklart. Och så den stora publikfavoriten avslutar ju lite i mål här då såklart, Lisa Herman Wick.
Men ändå vilket VM. Men VMs drottning, ja nu är det klart Björn. Tar man två guldmedaljer. Ja. Dessutom stafettmedalj och medalj även på sprinter. Ja men då är man VMs drottning. Ja idag har hon också. Men det är slutrunda så ska hon ner Simona. Så att hon har bäst åktid idag. Ska vi få en spurtduell här också där Anna Magnusson vinner en spurt mot en åtgång tyska, visst är det så? Ja, mot Schneider. Anna Magnusson in som 26a, sista svensken över mållinjen i detta historiskt starka VM. Wow! Det här satt en del med en dag. Nej, så är det. Man vill ju aldrig börja med bom. Men samtidigt så är det som både Ola och Björn brukar vara inne på att ska man bomma någon gång under en match så är det bra att göra det första skytte. För det trycks ofta ihop efter det. Och sen vet ju hon vad som kommer efter två liggande skytter. Och det är ju hennes stående. Men hon har åkt ganska ordentligt snabbt där. Men hon skjuter ju ruskigt snabbt. Hon gör det. Och trots att hon har gått på så hårt i spåret så orkar och liksom hålla både fokus och verkar inte drabbas av ben där eller någonting utan hon håller fokus och gör precis det hon ska göra. Mm. Hon jagar där, då är det två fransyskor som är före henne efter det tredje skyttet också in då på det här sista Magdalena. Ja, där så gör hon ju en sån här Hanna-serie som Hanna kan göra ibland som vi inte har sett så många gånger tidigare den här säsongen men vi som sett tidigare år, men hon gör det ju nu. Det som krävs att få gå ut med ett jobbigt försprång mot de andra. Ja, du är inne på någonting att den här säsongen har ju varit lite svajig i skyttet. Skidåkningen har hon successivt ökat, Mattias. Men den här avslutningen, den är ju tuff. Verkligen skulle hon vara lite glada för att Simon går så hårt hela backen när Simon Samuelsson så gick ju han andra delen hårt, inte från början, men hon går ju hela vägen och orkar inte så egentligen. Så när Samuelsson gjorde en rycket, då är ju Simon trött. Man ser från här så är hon slut, så att hon gick för tidigt, men Hanna ju sitt race, hon åker bra ut från sina förutsättningar, håller trycket och hon är ju hela tiden märker ju att de är så nära bakom men ändå inte kan. Ja, men norskan jagar ju där bakom. Ja, men hela varvet hade någon som jagar bakom så där, ändå inte var kappat. Hon håller i den liksom och trycker och trycker och trycker och verkar fokusera på sitt och varje nästa skär och sätter det perfekt så att det är imponerande. Ja, och man ser aldrig att hon tittar bakåt under hela varvet. Inte hon. Alltså verkligen fokus framåt. Hon tittar framåt. Johan befinner dig där ute med två, kan jag anta, glada föräldrar, vana att se sin dotter vinna. Vad upplever de just nu? Så är det verkligen. Thomas och Victoria Öberg. Ännu ett guld för Hanna. Hur känner ni så här efter tävlingen? Ja, vi har inte hunnit riktigt känna efter. Det var ju så rafflande ända in över mållinjen. Så nej, det var helt sjukt spännande. Vi gör så här. Hanna har tagit sig ner till Lotta nere i mixade zonen. Vi kommer tillbaka till er och lyssnar på vad Hanna har att säga först. Ja. Andra guldmedaljen. Berätta. Jag vet inte vad jag ska säga faktiskt. Ja, lever drömmen just nu. Jag utnyttjar verkligen den här flytzonen. Och nej, jag vet inte, det är så sjukt. Jag tror det var det längsta sista varv jag har sett i mitt liv, tror jag. Ja, nej, men det var en kamp. Men jag hade alltid något jag kunde ut. Jag var tvungen gå bara och köra. Och det höll hela vägen. Vad är det som berör dig mest? Men att jag lyckas på något vis få ihop allt det här VM:et, göra det bra här och utnyttja verkligen det här flytet hela vägen in och in i kaklet liksom. De drar i det här, du ska på bra säsong, ja. Vi kommer gärna tillbaka. Ja. Gratulerar. Från Hanna där tar vi oss tillbaka till dig Johan. Vi vill ju höra mamma och pappa. VM:et, två individuella medaljer, ett stafettmedalj. Jag är såklart jätteglad. Jag menar det här är ju mer än jag hade kunnat hoppas på. Nej, men det är ett fantastiskt mästerskap vi gör. Verkligen. Och det här loppet då, du är ju med i detta också från början. Ja, jag är ju det. Men jag känner ju att nej, men jag behöver vila nu. Jag
har ganska ont faktiskt när jag åker. Ja, men det är samma problem som jag hade innan Idre där. Fick känna av det lite grann idag och jag fick verkligen slita ute på spåret. Så jag behöver nog både en och tre vilodag. Men det är ljumskar och... Ja, precis. Ja. Så men ja, det är att det blir ganska mycket rejsande och sen speciellt när det är så här lösfört och ganska tunga spår, men ja, jag kan inte vara missnöjd med rejset då. Jag menar, jag skjuter två bom och ja, det är som okej. Men du verkar vara inne i något väldigt bra flyt när det handlar om skytte. Du skjuter ju dina liggande serier på 21 och 23 sekunder. Ja, precis. Jag fick ju gå ut i... ledningen både på var två och var tre. Det är inte jättemycket för det, för då kommer klapp ganska snabbt. Men det är tur att jag tar sekunder någonstans idag. Nej, det känns jättebra. Jag känner att det känns verkligen säkert. Och, ja, men, jag som landar i nästa prick bara när jag skjuter. Jag känns så i stål, inte riktigt det idag. Det går fortfarande ganska snabbt, men jag fick höra att något skott var helt mellan prickarna. Så det är inte alltid det går att skjuta på det viset heller då. Men stort grattis till ett bra VM, Lin. Tusen tack. Ja, två individuella medaljer åker hon hem med och ett gemensamt då i stafett ifrån gårdagen då ju Sverige tog en av de här medaljerna, de 11 medaljerna under det här mästerskapet då Italien genom avslutande Lisa Vitozzi vann VM-guldet första gången de vinner en damstafett. Jag var imponerad att se och vilken laginsats de hade. Det var så förhållande, de hade två extra skott på hela laget. Det var helt brutalt. Mm. Denise Hermans Tyskland tar silvret. Du var inne på det inför Magdalena att du tog lite på Hermann idag. Och hon fick en tung avslutning, men ett väl genomfört mästerskap på Hermann såklart. Och Tyskland här. Ja, men verkligen. Jag tror att Tyskland har ett bra gäng här på gång. Inte bara Hermann utan de andra tjejerna också. Men man ser hur långt ett mästerskap är. Att det gäller att hålla hela vägen. Precis. Ett mästerskap är långt och medaljrikt just för Sverige i alla fall det här. Ett brons alltså igår i stafetten. Och vi väntar på den medaljceremonin också. Den skulle ju ha skett igår kväll. Men då var det riktigt ruskväder i Åbro så de fick ställa in den på grund av en säkerhetsrisk helt enkelt. Vad var du inne på där? Att se hur långt ett mästerskap är med tanke på Hermann? Ja, med tanke på Hermann. Hon var ju jättestarkt där. Men inte bara med tanke på henne. Jag tänker också med tanke på Sebastian. Hans start som... det var ju vem som helst som kunde ha knäckts av det. Men det var ju bara första tävlingen. Och sen var det många tävlingar kvar. Det gäller ju att hålla hela mästerskapet. Det är många som tar liksom slut efter hand. Och viktigt också det här med som pratar om helheten och tid med ett laget, alla ledare runt omkring som också ska hålla hela vägen, kunna ge energi till åkarna, ge energi till varann, för att alla måste prestera på topp för att det ska lyckas. Och som Mattias pratade om här också, det går inte bara att plocka ihop vallaboden innan sista tävlingen, för det påverkas ju åkarna av också, utan alla måste vara på tårna in i det sista. Det har verkligen det svenska laget varit. Bra. Bad ju plocka nyckeln inför den här sista tävlingen och då sa ju du just det att det gäller att inte vara på väg hem mentalt utan man har inte packat väskan än utan man ska genomföra den här sista tävlingen. Ja, det gör ju Sverige. Tar ju två guld idag så Sverige har verkligen inte bara packat. Nu får de börja packa. Jag kan fira först och sen packa imorgon. Skjuta hemresan idag. Ja, kanske vi så. Eller så längtar de hem jättemycket. Men först ska ju Sverige få ta emot då ännu en medalj. Vad tänker du om Italien, Helena, som stort? Lisa Vitozzi såklart individuellt. Dorothea Wierer har ingen individuell medalj och de vinner ju det här guldet då i stafett. Ja, men framförallt visar det att det finns en återväxt i Italien. Wierer och Vitozzi har varit med länge nu. Men nu kommer de här yngre tjejerna underifrån och jag tror att vi kommer få se mycket av Italien i många år framöver. Hur viktigt är det, Magdalena, att det är många olika nationer som är med? Det är ju en styrka för skidskyttesporten att det är många nationer. Och det gör det intressant för fler nationer och fler tittare och det ger liksom uppmärksamhet i sporten. Vi ger också mer intäkter till sporten som är viktigt för att driva framåt. Ja, där är de fyra som får kliva upp på pallen för Sverige, alltså bronsmedaljen där. Men Mattias, det där är lite intressant om du kopplar det till traditionell skidåkning apropå många nationer. Det har ju varit väldigt mycket Sverige och Norge vad det gäller längdsidan.
Det skiljer sig ganska stort emot skidskytte. Ja, det är fler länder i skidskytte som är framme. Även om här skidskyttet har väldigt mycket Norge. Som du sa, herrlängd och herrskidskytte är ju liknande på det sättet. Men på damsidan så är det ju fler även i längd. Men det är ju fler så länder som är med och är på pallen i skidskytte än vad det är i längd. Och det är klart att då blir ju sporten mer intressant i fler länder. Vilket gör att det blir mer intäkter och det är större intresse. Att just där så är det just nu fördel skidskytte och IBU har gjort ett bättre jobb än fiskfrifället. Ola Björn, ni sitter kvar, blickar ut genom hytten och ser de här bilderna. Ja, vi gör ju det. Ytterligare en medalj om halsen på Hanna Öberg från en gammal kär vinterstudioprofil också. Katte Willem är det som delar ut priserna. Ja, precis. Ja, olympiamästare. Hon blev invald i Hall of Fame tidigare i veckan.